Hej och välkomna till lördagsgodis för SV-tor och det är jag som är Siffer. I dagens program så har jag med mig Rootless gilledare Brittany. Och jag ska väl säga att namnet inte stämmer överens med rösten så himla bra då, men välkommen i alla fall. Tack så jättemycket. Nej, men jag tänkte så här, jag tänkte vi skulle ha med er idag då, och prata lite om Bloodworth i servern och även eran guild. Ja. Och det community som ni har i Rootless, rootless.se. Men jag tänkte vi kör igång direkt och sen en liten fråga. Varför blev det Bloodworthy som server för Rootless? Ja, det är ju en liten rolig historia bakom det faktiskt. Från början så hade vi ju tänkt att köra på Bioware system då. Tillsammans med alla de andra skandinaviska gillarna. Efter ett tag så ja, vi sa liksom, men vi kör på detta liksom. Och så kom ju dagen, jag kommer inte ihåg när det var faktiskt, men när man fick reda på servern då, och då hade vi kommit på Shundar tillsammans med det största ryska gillet. Så vi kände det att vi vill nog inte köra med dem. Så att vi valde tillsammans med Republic of Sweden, Star Wars Norge och stor.dk att vi tar Bloodworthy. Och det var ju bara det att den ryska gillet, de ville ju följa efter oss. Så efter många om och men så lyckades vi övertyga dem, eller jag lyckades övertyga dem, så blev det Bloodworthy. Okej, så det var inte riktigt det förstahandsvalet då? Men nej. Nej, men det känns ju ändå som ni hamnade på en server och hade varit glad på det i alla fall. Jo, exakt. Det kändes ändå som det var bra val i slutändan. Det var en ryskfri PvP-server med så många skandinaviska gillen som möjligt. Och det var lite det vi sökte efter. Ja, det känns jättebra. De långa köerna, jag kommer ihåg att det här är väl de flesta servrarna, men jag vet att det var väldigt långa på Bloodworthy. Jag tror ni nästan var mest drabbade utav de köerna. Hur upplevde ni dem? Alltså, det var ju inte kul, det var det ju inte. Det var ju en av nackdelarna. Eller det var nog den enda nackdelen egentligen. Men ja, det var ju inte så mycket att göra åt det, utan det var ju, jag kontaktade ju Leon, Bioware's Community Coordinator. Och han kunde inte heller ge mig så mycket svar, utan det var ju bara att stå ut. Och det var ju hård tid för gillet också. Det var ju, man kunde inte organisera så mycket. Det blev inte att man levlade så mycket. Man kunde inte riktigt få reda på hur spelet fungerade. Så att det var ju svårt att fixa en PvP-bit, en hardcore-bit och en PvE-bit. Då. Så att tog det lugnt. Och sedan var det många medlemmar som slutade Ruthless också. I och med att de inte ville köa. Många av dem kom ju tillbaka sen också när det slutade, men det var en nackdel, men vi överlevde. Ja, men det känns ju jättebra. Men som sagt, jag kan tänka mig att det var problem med medlemmar och sånt. Det är ju inga konstigheter, det har väl vi flesta haft när det just var köer och sånt då. Men folk ville spela spelet helt enkelt. Ja, dagsläget, hur ser det ut på Bloodworthy nu? Hur är fördelningen mellan Empire och Republic? Är det något så när balanserat eller? Ja, det, jag har ju inte jättemycket koll på det faktiskt, men det är ju inte balanserat, det är det ju inte. Jag tycker att det är relativt bra, allting är relativt, men det är inte balanserat, det är det inte. Man kör ju mycket med mer hatball än vad man kör Allrun och Voidstar, om man säger så. Och sedan är det ju, vi krossar dem på Illum liksom. det händer inte så mycket annat. Det är inte så mycket open world PvP heller för den biten, men det är... Ja, nej, vi får helt enkelt hoppas det där blir bättre sen när spelet får komma igång lite, om vi säger så. Det är ju trots allt i början, så vi får hoppas att det ordnar sig. Ja. Jag tänkte vi går in lite på Rootless då, som guild. Hur många guildmedlemmar är ni i dagsläget? Vi är runt 350 stycken. Oj då, det var ganska många i alla fall då. 250 stycken. 250 stycken, ja. Okej, okay, ja. Här kommer jag med falska siffror. Ja, men vadå, det är bara en hundring. Ja, det är hundra dit, det gör ingenting liksom. Det känns jättebra. Men hur statusen i gilden då? Ni har många aktiva eller känns det som... Det blev bättre. I början hade vi otroligt många aktiva. Vi var väl 200 inne hela tiden, konstant. Och sedan har det avtagit lite faktiskt. Det har blivit mindre och mindre. Och det beror på att många kör sina alts.
finns det ju inte så jättemycket att göra i en game förutom att raida och köra PvP dailies. Så att många kör ju på sin alls just nu, men vi brukar ligga på en 50 online ungefär. Så att, men det är ju lite vårt mål också att få ut de som är inaktiva. Det är ju väldigt svårt att rensa utan att ta de som har jobb på natten och så, utan man får ju hitta någon slags balans där. Och vårt mål är ju att ha 250 aktiva med en allt i gillet vardera då. Ja, okej, okay. Men det känns ju ändå som en vettig lösning tycker jag i alla fall. Det låter som. Ja. Framtid för Rootless, någonting du kan avslöja eller är det lite hysch-hysch? jag har ju som alltid planer för Rootless. Jag älskar att utveckla och alltså ge Rootless tillbaka. Jag vill inte bara ge dem en bra community och ett bra guild, utan jag vill alltid ge mer. Så vi har ju fått Cupad som vår huvudsponsor, så vi har ju utvecklat en musmatta som vi säljer på hemsidan. Och vi kommer även att utveckla tröjor, eller vi har tröjor redo. Det är bara att våran kontakt där, Jonathan, han har otroligt mycket att göra just nu. Cupad utvecklas ju något enormt, så att han har inte hunnit ta tag det här med tröjor ännu, så att, men det kommer ju. Ja, men det låter ju jättebra, och jag skulle säga det, jag har sett musmattan och den är riktigt snygg, alltså det är riktigt snygg musmatta. Jag har nästan varit på väg att köpa en bara för att den är så snygg. Jag får se om jag kommer till skott och gör det, men jag får typ gå och krypa till frugan först och fråga om lov kanske, men nej då, men vi får se om jag, i framtiden om jag beställer den, för jag tycker den är riktigt snygg. För att gå in på communityt då, som vi var inne lite här på. Vilka vänder sig communityt? Är det bara era egna guildmedlemmar eller är det alla som är intresserade av SV2? Det är alla verkligen. Vi har ju, ska vi säga, jag tror vi har runt 600 stycken communitymedlemmar. Och då är det ju, har vi ju även våra guildmedlemmar, så tillsammans så är vi ju runt 1000. Allt som allt. Så att vi har ju en hel del. Så att det är verkligen öppet för alla, och det är lite det som är tanken. Från början så var ju Rootless bara ett guild, men vi kände det att vi kan nog ge mycket mer om vi är community till den svenska communityn. Liksom. Det känns som att vi kan ge så mycket mer. Vi har ju så många otroligt bra spelare som har så mycket information, så det, ja. Jo, jag har varit inne en hel del och jag tycker ni har väldigt mycket intressanta grejer på sidan. Så det är ju värt ett besök helt klart. Jo, vi har ju skribenter som skriver, så vi har ju flera artiklar varje vecka med icke-gilderelaterade saker så att säga, utan mer SV2-relaterade saker. Skitbra. Visioner för typ communityt, vad finns det för framtidsvisioner där? Vad vill man göra? Jag har väl mer eller mindre inriktat mig mer på gillet just nu, men vi gör ju reklam för att vi vill synas. Vi vill ju gärna att alla som spelar SV2 som är svenska så att säga vet att Rootless finns och att de kan vända sig hit om de behöver hjälp med någonting. Det är väl mer det jag vill få ut, och att vi har alla de här nyheterna som finns också. Det är nyheter och support. Ja, och sen gör ni jäkligt bra filmer också. Ja, nu tänkte jag gå in lite på och prata om vad har du för förväntningar på spelet nu i framtiden? Vad vill du ge helst? Önskningar i framtiden? Ja, dela PvP-systemet som många andra tycker. Det är otroligt många i gillet nu som känner att ja, det är PvP liksom. Det behövs styras upp väldigt mycket. Och sedan, alltså allt kan ju alltid utvecklas liksom, det är ju, men det kommer ju så mycket nu i nästa uppdatering, vi får ju se guildbanker och så. Yeah. Och sedan något som vi i Rootless också, vi skulle vilja ha, det är något slags guildship, alltså guildship, capital ship. Yeah. Där man kan ha som nästan lite som achievements, så att man, om man har klarat Nightmare, 8-man alla, så får man någon staty i sitt skepp eller så. Ja, det vore riktigt grymt. Ja, så det är ju sådana här önsketänkande. Och sen att man kanske kunde göra något slags battle mellan gilder med det här skeppet. Att man uppgraderar det och så. Men det, man får ju se. Ja, men då antar jag att du har rätt mycket att ta med till Guild Summit då. För absolut. Det... och du får driva på också när du ändå är där. För du har bra idéer. Mm.
PVP-eventet nu, ska vi gå in lite på det? Jag vet att du var med. Är det något som ni har haft ofta eller är det något som återkommer då och då? Vi har ju haft det 2 gånger nu. Det har varit riktigt roligt. Det är Dratten, våran PVP-officer, som har haft igång detta. Alltså det är credits till honom och credits till Republic of Sweden som har också hållit igång detta då. Men det är ju mer lite för att få den här open world PVP-känslan. Det finns ju inte så jättemycket och sedan är det lite roligare när man kör sådana massiva slag. Speciellt första vi gjorde, då tror jag vi var kanske en sammanlagt 180 stycken säkert. Så det var ju jätteroligt. Och nu har vi försökt att få lite mer samlade siffror då, så att vi kör lite mer 24 mot 24 kanske. Och lite så. Så det har varit riktigt roligt. Ja, men vad bra, då ska jag inte jag uppehålla dig längre, men jag får tacka jättemycket för att du kunde vara med i Lördagsgodis för SVTOR och hjälpa till att svara på några frågor om Bloodworth i servern och även eran guild och ert community. Ja, tack själv. Tack, tack. Ja, det var alltså intervjun som jag hade tidigare ikväll med Ruthless guildledare Brittany. Och jag hoppas ni tyckte det var lika intressant som jag tyckte att prata med dem och se vad de hade att säga om Bloodworthy-servern, sin guild och sitt community. Nu tänkte jag att vi skulle gå in på nästa planet i vår resa runt i galaxen och det har kommit till planeten Voss. Innan vi lämnar Huttenens stjärnsystem ska vi stanna till på en planet i dess yttersta spets, Voss, The Mystic Garden som det kommit att kallas. Planeten hittades av en slump kort efter att fördraget i Coruscant skrevs. Man trodde länge att planeten endast hade en intelligent livsform, Gormak, extremt farliga och ogästvänliga äventyrare. Tills den dagen en annan mindre etablerad ras gav sig till känna, den nyupptäckta rasen kallade sig Voss, likt en planet som de kallar sitt hem. Gormak ser Voss som missfoster, något onaturligt som måste utplånas. Voss har överlevt decennier av angrepp från Gormak genom sina strängt disciplinerade soldater och vägledning av Voss Mystics. Voss Mystics använder kraften och besitter en otrolig kunskap om den. Både Sith och Jedi-orden är överens om detta, men den förnekas av oss själva. Voss själva vet inget om någon kraft och vill heller inte veta av utomståendes åsikter. Voss kan se in i framtiden genom visioner. De slår aldrig fel. Voss guidas av dessa visioner och det har hjälpt dem att överleva. Deras visioner har varit så användbara att både imperiet och republiken inser att det endast är på fredlig väg man kan möta Voss. Ja, då hade jag tänkt att vi skulle avsluta det här programmet för denna gång. Och det kommer jag avsluta på ett storslaget sätt. Vi kommer få se ett PvP-event som ägde rum på Bloodworthy-servern mellan Republic of Sweden och Ruthless. Den som har gjort denna film är en Ruthless-kille som heter Drax. Och vi får tacka honom jättemycket för han gav sig tid att göra detta. Och det är en mycket välgjord film, så jag tycker alla ska titta på den. Och jag får hälsa er en trevlig helg och siffer out.
I'll make this quick. We've got vermin to get rid of. The remaining forces of the Republic of Sweden. Preposterous. They're rotting in the desert. Except the ones I keep as trophies in my sanctum. Not all of them. A few made it out alive and have now regrouped on Tatooine. Most irritating. I think it's time for a cleanup. I'll stomp them down into the dirt they came from. We're the best warriors. They are nothing. Inspiring, Darth Drax. Use that rage on the battlefield. We head out at once. You're the sun to me.